Jag heter Limbo. Jag är både collie och bor i Vingåker. När vi skapade Four Friends hundmat hade vi skandinaviska hundars behov i åtanke. Vi har valt de bästa råvarorna och provat ut recepten på hundar som lever, ja, lite som jag gör i Sverige. Det här är min kompis Leroy och han är en afghanhund. När man har så mycket päls behöver maten vara rik på alla näringsämnen. Four Friends har hög kötthalt. Väl ibland kyckling, lamm, anka, kalkon och lax. Four Friends är den enda hundmaten som innehåller aloe vera. Four Friends är helt fritt från gluten. Four Friends gör din hund frisk, stark och strålande, inifrån och ut. Four Friends är tillverkad av rena råvaror, utan konstiga tillsatser och utan onödiga billiga ingredienser. Visst låter det bra? Glöm inte att titta efter Four Friends nästa gång du ska handla mat till din fyrbenta vän. Och du, vet du vad? Du kan läsa om resten av mina hundkompisar i broschyren som du hittar i din zoobutik.